Hej och välkomna till Rum för poesi från Stadsbiblioteket i Malmö. Det är ett annorlunda bokmässeår då vi ses så här. Och kanske det är just därför som det är lämpligt att inleda årets poesiläsningar med en poet som har skrivit "Så tystades apan. Den växande läkemedelsindustrin kräver ständigt fler sjukdomstillstånd." Med böcker som MA, Skåneradio och citerade sabotagemanualerna har Ida Börjel sedan debuten 2004 blivit en av våra mest hyllade och omtyckta poeter. Utöver sitt eget skrivande har Börjel också översatt och medverkat i flera internationella poesiutbyten. Bland annat med författare från Belarus, där vi ju idag är medvetna om hur kritisk situationen är med dagliga arresteringar, misshandel och tortyr. Vi kommer nu få höra Ida läsa från en av sina kollegor i Belarus. Varsågod, Ida Börjel. Tack. Ja, jag vill läsa en dikt i solidaritet med folkets resning mot diktatorn i Belarus. Och det genom att läsa en dikt skriven av Valsina Mort. Den heter Musik för flickröst och bison. Jag läser ett utdrag. Vinter i Rom. Popplar, upprättstående och nakna som Marsias. Flodens mörka iris omringar blinda torg. År 1521 under en tjurfäktning i Colosseum fäller Mikola Husowski kommentaren att scenen påminner honom om jakten på vild bison, Subr, den största av sin art, som lever i Belavezha-skogen, en ursprungsskog där Husowski själv föddes in i en släkt av litvinska hedningar. Påve Leo den X beordrar genast Husowski att skriva ner på vers en detaljerad beskrivning av en hednisk jakt på den östliga besten. Du låter munnen gå, Mikola, och bisarna springer, formen av tandvärk, storleken på ett skum. Vad får dina pilar tag på? Dina andetag, Mikola. Subr, askvild, venerna armtjocka, lungor som två stentavlor. Subr ser rakt in i Medusa-ansiktet på det kommande. På jorden, där all sjukdom botas genom att gå, går Subr ut ur skogen med sikte på att döda sin ensamhet. En historiens sylvanska ängel, en melankolins bison, en svart skåpbil. Vad är tyngre än en bison? En bisons blick. Ett träd står dekorerat med kransar av jägares tarmar. Våra tarmar, en härva av en flickas hår. En karta över våra skogar, en härva av en flickas hår. Belavezha är frusen. Belavezha är piskad av jakternas stormar. Belavezhas sol har äntrats som en nedstängd butik. Subr, central bäst, central svart, central dröm i den isiga luften. Smuts och is reser sig för att hälsa dess klövar. Springer och sparkar, springande sönder sin skit till intet. Så att skit aldrig når till marken, så att han inte blir spårad.
Det här är alltså vi. En bisons ospårbara skit, sönderslagen till aska. Vår historia är en nedstängd butik. Belavesa är delat mellan Belarus och Polen med en gränsdragning som löper genom skogen. För tydlighets skull kommer vi att referera till denna gränslinje som en smärttröskel. Smärt säker men såras av minsta ljud. Sober gräver sig in i snåret förbi trädskeletten. En krona av tarmar på en frusen buske. Bison är vår svarta låda, en trojansk sobr fylld med mördade poeter, en historiens sylvanska ängel, en melankolins bison, en svart skåpbil. Anständighetens bison, kardborrarnas och dillens bison, de små ländernas bison, våldtäkternas bison, de saknade bevisens bison, illusionerna om det gyllene förflutnas bison, en best med ett namn åt människor utan namn. Gisslans bison, den tidiga snöns bison, felstavningarnas bison, kornets och vapenvilans bison, Cesars och Cesiums bison. En best vars namn vi kunde andas in i ett rör för att mäta halten av rädsla i vårt blod. Pöbelväldets bison, de krossade tallrikarnas bison, de droppande malvornas bakom hus tömda som magar i ett sekels gryning. Historiens trojanska bison, sobr, bortglömd av Adam, sobr, arkiverad som okategoriserad i djupet av skogen. Ett folk, felstavat, understruket med rött. Arkiverat som okategoriserat i djupet av höghusområdena. November. Parningstid för bison. Skogen darrar som om någon långsamt rörde sig genom den. En osynlig fiolstråke av ljus. November. Bison formad. I Rom hade jag för vana att ta med böcker på mitt språk. Skrivna av författare som ingen i väst någonsin läser. Till en simbassäng i ett lokalt gym. Svettigt italienskt kakel, neonblött vatten, tyst som på ett museum och en nästan naken europé som står, går, förbereder sig på att hoppa. I ett omklädningsrum där kvinnor roterade som urverk, klädde på och klädde av, öppnade jag min bok och exponerade mitt språks alfabet, dess aldrig förutskådade gåshud i bläck. Förvrängda tecken. Svett och klorin, krasande snacks i gentäppta öron. Omklädningsrummet var en livmoder. Mina märkliga bokstäver, kromosomer, virus, mångfaldigade i den varma, fuktiga luften. Strålningen från den okända tungan. En gång, på väg till bassängen på en mörk och regnig gata, gick jag in i en stor hög med löv, störde den med min stövel. En stukad korp kom ut, stor, tungbröstad, dess vinge hängde som ett svartkålsblad. Du störde mig, sa hon, där hon linkade, bisonformad, rakt ut i trafiken. För att ändra tankens riktning, bryt en fågels vinge. Jag bröt dess vinge. För att rätta en felstavad bokstav i ditt namn, peta ut en fågels öga. Jag har stört dig, mitt bisonformade hjärta. I korsningen mellan stämband och krigskrönikor står en blödande sober. På armlängds avstånd en sober ringande. På armlängds avstånd sjunger sober med mina dödas röster. Jag bär min sober inuti mig,
Frånvaro av förklaring eller bevis är mitt överlevnadsknep. Frånvaro av mitt blod från era historieböcker är anledningen till varför om hösten dimma sprider sig över jorden i en tyst protest. Dimma är historiens bison. För att trassla ut hår, trassla ut dimma. För att trassla ut dimma, släpp in floderna på torgen. För att släppa floderna fria, skär av bisons strupe. Se nu blodet rusa. Men vad är blod när blod är en härva av hår? Tack så mycket, Ida Börjel. Idag samlas demonstranter återigen i Minsk och i övriga Belarus på ett avstånd härifrån Malmö som inte är mycket längre bort än vad Gävle ligger från oss. Daniel Mårs, han debuterade för 3 år sedan med diktsamlingen Simon Illusioner. År efter det utkommit med Flockmatrisen som han skrivit tillsammans med Charlotte Kvant. Och för bara några veckor sedan så utkom Voila, där Mårs återkommer till en sårbarhet och till landsbygden. En diktsamling för vilken Mårs har omnämnt som en försynt och gles Dan Andersson. Mindre känt om Daniel Mårs är dock också att han är en framstående quizare, framförallt när det gäller frågor om olympiska spel. Men det är i rollen som poet han idag är inbjuden och som vi nu kommer att få höra honom. Varsågod, Daniel. Tack. Vad är skillnaden på skapa och restaurera? Förse mig med en trovärdig tidslinje. Låt marken växa. Ploga djupa fåror. Spring barfota. Spänn för brukshingstarna. Plantera björken i fukthållande jord. Det är gödsellukten som aldrig lämnar mig. En dubbel regnbåge på himlen. Beskär äppelträdet. Flytta höns till nya reden. Bygg gärdsgård. Ös båten. Dra upp vass. Klipp ullen. Ställ in en paj på det heta gallret. Voila. Ett rådjurskid i gräset. Skördetröskans skifte har haft så mycket på sistone. Kletiga vägar. I horisonten ska berget ligga. Och älsklingarna klyva veden. Så korsas åken. En kö som ringlar över nejden. De små liven. Mitt scenliv överröstar allt. Publiken hålls i laggorn första tiden. Fjättras vid bjälkar, djurens pissränna. Att som artist bara fortsätta med dagliga sysslor. Att jag inte ens skäms. Är det en galenskap i spikarna, i träslaget, en brudkrona och falu rödfärg?
elektriskt grönt, brinnande rosa. Jag har varit gift 1000 gånger. Varenda en som jag har älskat har blivit min make. Tillsammans har vi flutit över sjön. Jag har visat dem ett foto av Paris. Där sys dräkter upp. Tenorer går på lina utanför logen. Någonstans ska det även finnas ett foto på min hand. Det står skrivet under bilden. Min hand. Kan det verkligen vara möjligt? Paris. Min hand. Jag sitter och blänger mot berget. Det händer dagligen nu för tiden. Isen knakar när jag blir riden. Mina fingrar gräver ner i en killes höfter. Sanden jag kört ut med traktorn faller mot botten på våren. Hagen gör jag, full av vitsippor. En stubbe det gamla stoet kliar sig mot. En fästman viskar. Jag vill baka bröd till dig. Berget svajar. Nu igen. Anlägg en björkdunge. Så ska jag sjunga. Total undergivenhet ska jag skriva. I kära på kulissen. Mina drängar äter uppskurna bitar av honungsmelon. Blir lätt solbrända. De plockar upp efter sig ordentligt. Några springer efter vatten och bär ut på brickor. Lägger citronskivor i. Så gör de bara extra fina sommardagar. Vilar sina kinder mot varandras ryggar. Skvallrar om skogshuggare. Spottar gula kärnor. Och ljudet får dem att fnissa. I ladan står ett piano, patinerat fullt med damm. En stolstoppning av notböcker, spillolja. Jag vet att varenda kille drömmer om att ta över gården. Älgkon som gått ner sig, vit och upplöst bland trädruskor. Skogens djur går hit när de ska dö. Skogens djur kan känna av berömmelse. Ge ett stormande bifall. Jag reser till Paris om allt går snett. Jag vill bara mata kaniner med maskrosblad. C'est moi. Jag har mycket hö. Men inget siden. Kött och potatis kan jag. Gräddig brunsås när raringarna sparkar boll. Kärlknöl. Kokta morötter. Grovhackad lök. Min hemmagjorda lingongelé. Servar hela laget. Ah, vilka rumpor grabbarna får när de samlas varje morgon för skotts i Berson. De doftar croissanger, seldon, vitlöksmarinad. Exploderar genom kringliggande socknar. Och där borta, se där är landsvägen. Limmar paljetter under ögonen. Tredje aktens slöjdans på ängen. En sol som roterar maskineriet. Kan jag krypa fram och skåda publiken?
alla utkast och modeller som strukits, alla versioner, en dubbel regnbåge som riggas i fonden. Alla kan inte ha sångröst. Alla kan inte bli berömda. Jag skriver på parfymerat brevpapper, om och om igen. Bönder, bönder. Hallonbuskar, länsade. Getingborna frasar. Jag är en särskild kille. Jag har det speciella som en gud har kommit på. Det är min enda räddning. Mitt artistnamn karvat i björkstammen. Om hembygden är ett fiasko eller mitt enda ideal, måste jag åtminstone få sagt, det underbara är att vara Fidel. Jag ska sjunga ikväll. Ljussättning elektriskt grönt. Jag har så många kärlekar. Hektar, bonsoir. Jaktmark, fiskevatten. Brinnande rosa recensioner. Tack så mycket, Daniel Mårs. Det har blivit dags för klang och jubel i bakhuvud efter bakhuvud. Petra Mölstad säger sig vara formad av Landskronas punkscen, vilken finns i bakgrunden för den diversifierade och söndriga poesi som hon säger är lika inspirerad av black metal och djävulsfilmer som utav ett gammalt flora-vokabulär. I höst, också bara för några veckor sedan, så utkom hon med sin fjärde diktsamling, Din disciplin. Välkommen, Petra Mölstad. Ta fram lindan. Lindar varv på varm bål av hår och hinn. Det tjuter i venerna. En retning. Materialiseringsprocessen som en brytning i käken. En utpräglad fångskultur. Förräderi mot stat och kön. Vi byter ägare. Fäster med barr och törne en krets i pannan som ett mätinstrument. Ett återkoloniserat regelsystem. Betecknar attributet, den synliga representationen i protesen, en sköld av fägring, pastoral omsorg. Klär, en tyglad rådnad slits ut, klär igen. Hon är materialet och objektet, trär dräkt över huvud som en strävan, verkar ur en hudyttring att namnge. Födslorätt är tillstånd. Inskränker retämne efter retämne, en högtid, ett kärl, ett tunt nät släppt från häggspinnmalens ljusa ljud. Det är en lutning av bålen, en ökning av andning, hänger i vita sjok, rör sig kallt i nordlig vind, korad förvrängning. Det är en töm att hålla i, ett betsel att hålla på plats, ett brustet leende. En min att spela över våra ansikten, invärtes handlingar. Missljud som ett brytningsfel i djurögat. Jag är skygg över ängden, kröker ragg och armar över skrankor. Smekning över hennes ryggrad och karghet. I handflatan ett landskap. Nedärvt från jorden, vi håller äckel och fulhet. Alla är inte folk. Det finns motorik, men det förekommer inga rumsliga rättigheter. Munnen är en djup grop. Alla är botbara. Du har en sten och en tvångslagstiftning. De är dina att förvara. Ett förföljt rörelsemönster.
en förskjutning genom vävnader. Munnen nu i ett annat läge. En symbiotisk räd. Det läcker ut, hennes kuvning. Underblåser en utbredning av katastroftänkande rävar. Räknar handlingsmönster i nejden. Ett stift. Väntar kärlväxtens rörelse som hennes saliv. Jag drar henne inåt, uppåt. Närmar sig hjärtat. Praktiken är implanterad, ympad på som sladder. Smittan förändrar hur du tänker. I stan får vi smörj. Svängningen är långsam. Och morgonen vanställer klädnader. Ett minspel, en föreställning. Den här regimen. Slöa mutationer knyts. En brändräkt som trasar i bikten. Ett innanmät av föraning och simulering. Vi läspar och klär varandra. Reglerar en art och handlingar. Träd bresar ben, grenar sträcker. En koja av tall och gransly. En anatomi. Företräder skriven kropp av slör och sovel. Ett hår som rakas av. Faller över hud och axlar. Täcker oss med mjuka lager. Artikulerar imitationer. Symmetrin i taxonomin. Som en svärm starar. Regnet tvättar staden ren från utsöndring. Tejpar lämmar. Väver ihop mellan rummen. Allt är sken. Knäpper gylfens brundet. Anpassar kroppsuppfattning. Drar skuldrorna åt oss. Jag vill fastna, lindas vid hennes bål. Tillbedjan är att öppna händer mot hennes slut. Hon är härden, den invigda skogen. Passager kantade av lästriveri. Hem surnade av förlust. Staden är en åder. Ritualer på bakgator. Solkade segment i effekt och verkan. Långsamt näringsupptag. Varje tillväxtsäsong bildades nytt lager hår. Rekonstruktion som en börda. En skälvning tung i min famn. Esaprofit tränger in sporer i hennes väck. Behov tillfredsställelsen i strupen. Varierande anatomi av olika membran. Skyndar som skabbräv. Harar, bär harar. Lär upp variationer. Anpassar ett övergångsobjekt. Vi är beredskap. Vi finns i ljuden de åstadkommer. Som akten att närma sig. Interaktionsmodellen är osund. Som bestraffning och bedrägeri. Ändringar i blodkärl och cirkulation. Ett flödesschema. Som blandformer och gallprognos. Rensar tvångsbegäret ur ansiktet. Ett tillstånd mellan ljus och natt. Kroppens språkbruk, ett springande över asfaltsvägar. I flock har vi hårda nackar. Gör gester i luften, handens ljus. Slackar efter knytnäven som begär, som inlärning. Genitala strukturer, ett skyggande i våta kläder. Vi står och klustrar, drar linne över stumma axlar. Beteendekedjan som en binär rit. Knycker öde hemmahörande i hus. Binder fast sen barns ben. Surrar igen. Ceremonin genom de avverkade tallarna. Tyngden i bäckenet. Betingning. Handling och kartor. En yxa i handen. Tillgiven hemvist. Upprätthållande av driften, en förskjutning i blicken. Har en boende här inne, rör sig i huden. Är värddjur ett stekelhem. De tar sin näring. Bländverk lovar oss bort från hängnet. Sliter don ur hand. Rusar in i ett ljus av dungen. Flockvis är vi en lika. Odygd över länden. Köttet vidgas. Det kommer att öka tills det omsluter allt.
Det slutliga stadiet, smärtan i iris, färgen som långsamt bleks, ombildar kroppens saltvatten. Görandet av blomsterdomningar växer och böjer hennes klivöppningar. Hälleberget öppnar, från halsen och neråt mönstret sprids. Mättade vattendrag dryper sömn, tömmer, vilar på hanen. Väntan som vrider rummet, vänder viddarna en och en in i oss. Tack. Ni som var med i vår första timme har redan fått möta lyrikvännen redaktören David Zimmermann. Nu kommer ni få höra poeten David Zimmermann. Poeten som 2017 debuterade med Mal och förra året utkom med den hyllade Ljus och strålning. Böcker i vilka Zimmermann visat prov på en hänförande sensibilitet och språkkänsla. Utöver dessa diktsamlingar är Zimmermann som sagt en av redaktörerna till Lyrikvännen, litteraturkritiker och också en av grundarna till poesiscenen Malmö Text här i Malmö. Dessutom fyllde han igår 27 år, så David, grattis och välkommen till Rum för poesi. Jag tänkte läsa ett litet gäng opublicerade dikter. Den första heter Sekel. Vakna, vi är ännu i ett ljus. De mördade fick pinnar till ansikten. Under vackra mönster, enkla gardiner, gropar ännu i ett ljus som förbrukat. Det finns en rostig liten klocka. Vakna. Vi ser blad efter blad lossna ned i sömnen genom svart, genom grönt. Där ser vi ansiktet spänne lysa i vattnet. Nästa dikt heter Parkernas inre cirklar. Ett barn låtsas död om ingen petar försiktigt på rätt ställe, verkar det också dött. Kanske förenklar jag dessa händelser. Den gamla parken är mörk nu, också mitt på dagen. Sirenerna här skakar. Jag måste ge upp min bild av ett klart ostört ljus utanför, säger du. Att hjärtat inte riktigt sitter i hjärtat. Du håller min arm hela kvällen. Vi ser folk ställa in sina symboler över de oföddas små silverfärgade ansikten. Kanske förenklar jag dessa händelser. Det sköra bruset av celler som samlar sig har inget att säga. Sirenerna droppar och vill ingenting. Men vi blir osäkra på barnets moral. Vi tecknar en rök och blir själva rök bredvid döda som står bortvända. Löv blåser in i deras cirkel, fastnar i deras vatten. Vi letar och sätter oss ner och är mycket trötta. Det domnar i dina armar och ben om vartannat och ingen vet vad det ska betyda. Fast cellerna, de uttråkade, vet. Barnet återuppstår, rusar in bland sirener, träd. Vi ser folk hålla upp
sina lyktor i mörkret, avstängda som bara de levande är. Trädet väljer sitt tecken och skyltarna slår om. De bortvända tar ett steg in i sin cirkel. Nästa dikt heter Brev. Sista löven nästan vita. Solen värmer under gässan. Spretar lövens nerver vita. Under valvet pumpas vätska. Mor, jag lärde mig. Det rycks hastigt och oväntat bort. Lärde mig blankt och obrukbart. Frosten pressas ut ur lövets lilla kärna. Blir kallad inte till en hög med streck, till det otydliga materialen som rör sig ut i natten och välter varandra. Svarta fjärilar samlas för att dricka i mörkret. Nästa dikt har ingen titel. En kust där hjärnan spänns fram i blåst och fragment av vad jag gjort och vad som gjorts mot mig. Det blåser atomer så trasiga och vassa över havet, över mineralerna i det lilla vilda gräset. Hjärnan formas om igen. Moln är över moln, är över skiffer, det gnistrar mot skogens kant. Här var jag full av en lycka, medan kriget krigade, lilla skalbagge. Här gick rälsarna, här går ännu rälsarna. I denna blåst kan man lätt falla, ned i vattnet. Skalbaggen visar upp sina vingar vid en avsats av vind mot trycket av kära mot bäckarnas sidor. Vi håller det kärt och nära när björnbären mognar. Är huvudet tungt och fullt av ett blod? Dessa underjordiska malmskivor och järnblock kalla mot händerna, överväxta av enkla oordnade växter med svarta bär. Man finner att man inte alls är hemma här. Det är ett land. Det är min barndoms fasa att falla ner i svart vatten utan ansikte. Vi måste hålla armar och vingpar, det faller verkligen lätt av. Och ditt ansikte gör lyckligt i det synliga. Är någonting brutet och man lutar sig in mot brutet tills natten blir klarare. Alla djuren glänser runt sömntimmars lysande cirklar. Är landet utsträckt att vara medveten om en vit fosfor, att bli ledd dit av skalbaggar under fyra moln som byter plats i ett välde. Täcks rälsarna över av hav. Vi fortsätter upp ur samma hav i alla kungarnas olika nedsänkta namn. I stål och moln, den last som förbinder platserna, jagar de vackra djurens skimrande strålar vidare in i maskinerna. Är malm och turbiner av kungarnas namn, av guld och av fosfor brutna. En transport fortsätter dit jag drömmer, brutet mig vara ett djur som står upprätt i ett svart glas. Medan vi sover på nakna magar står djuren i ödet. De läggs ned i sina strålar, ned i en naken tystnad. Och här också fulla av lycka. Sen en dikt som heter Nyheter hemifrån. Om vilka nyheter sjöng era röster
lätta och mörka, med tystnad från andra tiders tystnad. Ut genom märkliga varelser, ensamt dansande in genom ringar av dunkla konturer av träd, genom ett slut och tillbaka. Och hur ni kom genom natten, det är svårt att beteckna. Från ett landskap av rök åkte lastbilar bort, åkte tågen iväg in i mörkret. Ni anlände friska till en liten trädgård. Ser ni? Här, såklart ni lyser, gräver upp lökar och tvättar skålarna till imorgon. Klockorna ringer från höjden, genom björkarna. För en död, för en nyss född, för att faran närmar sig eller redan är över. Här ser jag ringar av dunkla träd. Ja, karpar dras upp ur dammar och fraktas levande ut ur landet. Är det verkligen borta? Är trädgården verkligen borta? Visst var ingenting lyckligare i era nyheter på kvällen, i ett sken över staden, i märkliga knackningar genom tjocka lager trä. Och vi måste ju vara mer eller mindre vettlösa i ett glitter över staden, ett kors av ljuspunkter. Härifrån vår tid pressad in genom er tid, minns 100 saker. Omärkliga knackningar, otjockt lager trä, trädgården minns bara sina torra svampar, kaffeburkar, uppgrävda lökar. Ni såg lågorna i huset, en hård kärna mitt i huset, och gräva ned 100 saker. Tack.